Stort grattis, Victoria fyller 46 år, så har kronprinsessans kungliga liv sett ut. Den 14 juli varje år finns det stor anledning att hissa flaggan i topp. Vår kära kronprinsessa Victoria fyller år och detta firas enligt tradition med en stor konsert med några av våra mest folkkära artister. Och för att uppmärksamma vår älskade kungafamilj och framtida drottning har vi grottat ner oss i hur kronprinsessan förändrats genom åren. Så här har Victorias liv sett ut. Ända sedan hon föddes har vår älskade kronprinsessan Victoria stått i rampljuset. När hon gjorde entré i världen 4 juli 1977 klockan 21.45 på Karolinska universitetssjukhuset var allas blickar riktade mot den lilla tösen. Den lilla prinsessan som hade välkomnats till världen var kungen och drottning Silvias förstfödda, och lyckan var total för hela kungafamiljen. Många kanske tror att Victoria varit kronprinsessa sedan födsel, men så är inte fallet. Det var först när 1980 då successionsordningen ändrades till hennes fördel som hon klev fram i tronföljden. Innan dess hade Sverige manlig tronföljd, men då fick Victorias lillebror Carl Philip kliva ner ett steg i tronföljden. Sedan dess är det Victoria som är vår kronprinsessa och framtida drottning av Sverige. Victoria är dessutom tillfällig riksföreståndare när kungen är förhindrad att fullgöra sina uppgifter som statschef, till exempel vid utlandsresa till avlägsen eller svårtillgänglig ort, skriver kungahuset. 14 juli 2023 fyller kronprinsessan 46 år och vi vill fira Victoria genom att se tillbaka på hennes makalösa liv, för vilket liv det har varit. Kronprinsessan Victorias liv i bilder. 1977. Inte ens en månad efter Victorias födsel togs denna underbara bild. Här syns mamma Silvia titta kärleksfullt på kungen som nyss blivit pappa för allra första gången. En underbar bild med en underbar familj den 1 augusti 1977. 1996. Vi hoppar fram ett gäng år, närmare bestämt 19 år. Här syns Victoria tillsammans med lillebror prins Carl Philip och lilla syster prinsessan Madeleine. Och det är faktiskt en speciell anledning till varför hela familjen står så här tillsammans. Kungen firade nämligen sin 50-årsdag och detta skulle såklart uppmärksammas med ett nytaget foto på hela kungafamiljen. 2003. Vi spolar fram ytterligare ett par år. Här syns kronprinsessan Victoria med en riktigt stilig man vid sin sida i översta bilden. Ja, du ser helt rätt. Det är ju förstås hennes blivande make, prins Daniel, som står vid hennes sida när paret är på ett bröllop en vacker sommardag 2003. Resten är som man brukar säga, historia. Idag har de varit gifta sedan 2010 och har barnen prinsessan Estelle och prins Oscar. 2023. Vår älskade kronprinsessan Victoria strålar likt ingen annan. Här syns hon iklädd traditionsenliga ölandsdräkten när årets ölänning ska delas ut. Det råder ingen tvekan om att alla blickar riktas mot kronprinsessan. Så vacker som Victoria är, så är det faktiskt svårt att inte dra på smilbanden.